présenté au Salon automobile le 6 octobre 1955, rencontre un vrai succès. C'est la bousculade. Sur le stand, les commandes explosent. Vous écoutez Poddapodden avec Nils Lagergren et Erik Palmkrantz. På vägen hit så pratade vi om just Tinker Tailor och jag berättade när du hörde av dig till mig och sa att du kommer tycka om den här filmen. Ja. Berätta, varför hamnade en padda i Tinker Tailor? Ja, men det är ju en historia som går ut på att för de som är lite bekanta med den här berättelsen så är det så här att huvudpersonen George Smiley, han blir sparkad i början på berättelsen. Han blir utkörd ur den innersta kretsen och får liksom gå hem. What about Smiley? Smiley is leaving with me. För att det har hänt ett mystiskt mord på en av deras agenter i Ungern. Прекратите операцию! Чего вы там делаете? Перекройте выход на улицу! Убери револьвер! Ёбаные дилетанты миры! Я же сказал, перекройте выход на улицу! Och han har då kvar en förtrogen inom säkerhetstjänsten som heter Peter Guilhem, som är hans gamla assistent. Och vi valde att föreslå för publiken att han var gay, Peter Guilhem, vilket han inte är i boken, men vi gjorde det därför att hela den här spionvärlden är väldigt det är många homosexuella som frekventerar. Burgess och grabbar. Ja, men precis. Det fanns ingen annan som man kommer så nära i den här ensemblen som just Smiley och Peter Guilhem. Och då blev det att vi gjorde honom till gay då istället. Och det kanske är väldigt fördomsfullt att tänka sig att en homosexuell brittisk man har en fransk bil. Men det visade sig att det var många som tyckte att det stämde ganska bra. Men det var väldigt mycket diskussioner kring den här bilen, eller valet av bil. För folk sa liksom, det finns inte på kartan att man köper en fransk bil i Storbritannien på 70-talet. Då är man liksom knasig. Så att det var många som tyckte att det var fel, men jag tyckte ändå att det stämde ganska bra. Den gör ett väldigt fint intryck i filmen. Och det är en sån här guldfärgad DS. Ja. Den är fantastisk. Som du också har som modell. Som jag också äger som modell. Jag hittade den. Det finns en väldigt trevlig skala för de som är intresserade av modeller. Så finns det en, jag tror att den heter 1.12 eller om den heter möjligen 1.15. Jag tror att den som jag har är 1.12. Och då blir en sån här bil blir ungefär så här stor. Den är väl 30 cm någonting. Den är väldigt elegant, men det blir så stora detaljer på den så man kan öppna dörrar och motorhuv och fälla bak sätena och vrida på ratten och så här. Den är väldigt snitsig. Men ditt egna förhållande till padda då? Det här är inte första gången du åker en padda helt. Nej. Vi hade i vår familj så hade vi 2 bilar för jämnan. Pappa och mamma hade varsin bil. Pappa hade den sämre och mindre bilen och mamma hade den bekvämare, större. Så hade de bestämt. Och pappa hade en väldigt envis gammal vad heter den då? Morris Minor. En hundkoja som var orange. Och sen så hade vi en lång serie med Citroëner. Och det började med en Citroën GS.
Vad är det här? Vad är det här? Citroën GS, nya världsmärket. Nu är det slutskumpat i gamla bilar, må du tro. Vilken komfort, vilken väghållning. Och sen så var det en CX. Och sen hade jag en kompis vars farsa hade en SM. Och det var ju väldigt bekant. Det var inte många sådana som rullade i Sverige på den tiden. Verkligen inte. Och det är väl en Maserati-bil egentligen. Exakt. Citroën köpte Maserati och så tillverkade de den. Ja, det är väl den där stukade sexan, va? Det var väl en 8 från början. Ja, men det där är en myt. Är det så? Men däremot är den konstruerad på samma sätt som en 8. Men han Alfieri som konstruerade motorn, han byggde den där från scratch. Okej. Varför kan jag så mycket om det? Jo, för att jag har haft den. Se den. Har du haft en SM? Ja. Åh jävlar. Jag åkte på bröllopsresa i SM i Italien. Kan inte bli snyggare, det måste vara det var snyggast. vackert. Ja, jag kan tänka mig en snyggare. Det är den här Convertible. Väldigt trevligt. Ja, faktiskt. 2 dörrar. Den ligger väldigt högt upp på min lista. Men det finns inte många kvar av den. Och de kostar liksom över miljonen numera. Men mitt problem med min SM var att den började bli för dyr, så att säga. Eller alltså att jag blev för rädd om den och då vågade jag inte använda den. Och för mig... För det är en känslig dam, är det inte det? Jo, det är. Den är mycket känslig. Den har både franskt och italienskt temperament. Ja. Det blir rätt komplicerat. Den här bilen är liksom, den här paddan som vi åker nu, den har jag haft 20 år och är kantstött här och där. Och så. Den behöver jag inte vara så rädd om, så därför använder jag den hela tiden. Det är mycket roligare, tycker jag. Ja, det är klart. Men en sak som jag har lagt märke till, det är när man ser de där bilarna, eftersom det finns en fetischistisk relation mellan de här bilarna och mig, så lyssnar jag väldigt noga. På flera ställen hör man faktiskt Citroën-ljudet. För ofta är det inte det riktiga billjudet. Jag tror många regissörer tycker att det kanske inte riktigt stämmer att den låter på det sättet. Den borde låta annorlunda. Men, nej, jag vill nog mena att vi gjorde noggranna ljudupptagningar. Men du har ju en väldig känsla för detaljer, Thomas. Och med bilar och så. Jag tänker på den här Messerschmitten i Bert till exempel. Dyker upp. Hur kommer det sig? Eller? Ja, men jag brukar tänka så här att när man gör en film så har man har ju så mycket mer att använda för att skapa karaktäristika kring en rollgestalt liksom än bara skådespelaren. Utan det är också alla tillhörigheter och vanor, och jag brukar försöka ägna mycket tid till att tänka på den här skomakaren, vad har han gjort innan och var kommer han ifrån och vad hade han med sig från sitt föräldrahem, och allt sånt där berättar ju någonting. Vare sig man vill eller inte så får man ju med sig det som betraktare, och ju mer man kan snacka om det där, gärna med skådespelaren såklart, så kan de ju också göra någonting med det. Ja. Och att låta dem få känna på bilen ordentligt innan och prata om vilka sorters anteckningspennor den där figuren har eller vad det nu kan vara. Så man ser så att där lägger jag väldigt mycket tid, och jag är också lite av en dammsugare i det civila med människor. Jag iakttar mycket vad folk gör och står och går och vad de har för grejer och sådär. Och jag brukar också försöka få med det i manuskripten så mycket som möjligt, så att det står där också. Det måste ju vara en väldig hjälp för skådespelarna. Ja, men det kan det nog vara. Eller en lustfylld sak i alla fall. Och det kan vara... Man kan ju också
tänka lite bakvänt med skådespelare. Jag brukar fråga så här, kan du något särskilt? Kan du liksom spela på läppen eller kan du spela xylofon eller är du en rackare på kanasta eller vad det nu kan vara? Så kan man liksom skriva in det i berättelsen och det där ger ofta väldigt mycket autenticitet när folk kan grejer. Vi pratade lite om det på vägen, att vi, eller var Nisse som sa det, men om du har någon favoritbil sådär, eller du formulerade frågan bättre än så, Nisse, vad var det du sa? Nej, jag tänkte rent allmänt bara bilar i filmhistoria. Någon särskilt som springs to mind. Jaha, det är ju en spännande fråga. Det finns ju... Det är ju väldigt... Av tradition så är det ju en ganska manlig betingelse det här. Med liksom, så det blir ju ofta någon kommissarie som har någon särskild bil. Let's make it hard. Eller Vanheden som har sin, vad det är, Valiant eller vad det nu kan vara. Ja. Skitbil. Men om jag skulle ha en favorit, vad skulle det vara? Ja, men paddan är ju fin överhuvudtaget. Finns det inte i Schakalen en president? The minister's meeting is over. Schakalen är ju fylld med så mycket paddor så att man svimmar. Det är paddornas glada film. Och den där som jag råkade se, den där bizarra med både Charles Bronson och Alain Delon i samma film. Ja, den var märklig. Otroligt konstigt, som hette Farewell, vad sa du nu? Otroligt. Adieu l'ami. På franska, alltså hade någon jönsig titel. Den svenska titeln var Så lång kompis. Ja, det är såklart. Today doesn't matter. What for? Du vet att Bronsons en av hans första filmer var ju Vaxkabinettet med Vincent Price, den fantastiska skådespelaren. Den danske. Var han dansk? Ja, dansk heter Vincent Price. Det är sant. Jo. Och det blev Price på engelska då. Det är ju fantastiskt. Otroligt. Och han gjorde väl sin sista insats i Thriller. Just det. Där han läser den här texten. Läskiga gubbtexten i just Thriller-spåret, tror jag. Darkness falls across the land. The midnight hour is close at hand. Creatures crawl in search of blood. Ja, fantastiskt. Jag älskar Vincent Price. Ja, det är magiskt. Jag har en
filmbil som inte många känner till. Som jag kom på bara häromdagen. Och det är en film producerad av demonproducenten David O. Selznick. Ja. Han som gjorde Borta med vinden. You go. Where shall I go? What shall I do? Frankly, my dear, I don't give a damn. En av många historier om honom var att till exempel när de höll på med Borta med vinden så sa han till en manusförfattare: I want to see this scene rewritten. Yes sir, how do you want to be rewritten? I don't know, I haven't read it. Så var David O. Selznick. Men den här filmen heter The Young in Heart. Och är bland annat med Douglas Fairbanks Jr. tror jag med. Och så är det en fruktansvärt futuristisk bil som heter The Flying Wombat. Vad heter den? The Flying Wombat. This type of motor uses a delayed combustion design or method. Alltså Wombat, det här pungdjuret med en bakvänd pung. Det enda pungdjuret med en bakvänd pung. Vad är bakvänd? Att alltså det inte bollarna på tvären eller? Nej, men istället för som en känguru som har pungen neråt så har den pungen åt andra hållet. Jaha. För att den gräver gångar i jorden. Och då, annars skulle det komma in en massa jord. Och jag vet inte varför den här bilen heter så, men den är oerhört futuristisk. Nästan lite padda, fast den då är en amerikansk bil. Den är från 1938, så det är tidigt. Sen är ju Folka-bubblan, Beatle-bilen finns ju i många filmer. Och det blir ju en särskild känsla med en sån. Jo. Allt från Gasen i botten, Herbie. Wanna give that doodlebug a workout? I'll go easy on you. Be serious, will you? Till min egen Ben och Gunnar. Ja, just som ju det. har Ja. En grön bubbla. Och valet där, att de fick just det, en bubbla. Ja, men där var det nog, han heter ju Ben Vadas av någon obegriplig anledning. Det är ju en pastisch på den här When Harry Met Sally. Hela den berättelsen. Och den utspelar ju sig liksom i någon sorts så här lite mysig amerikansk stämning, sån där Simon & Garfunkel stämning. Och jag ville länge att Robert skulle ha en sån här Art Garfunkel-frissa som är liksom baktung. En sån där, så han går ju med hakan fram och så har han ju det här liksom förlängda bakhuvudet med frisyren. Och så har han duffel och är lite sådär Simon & Garfunklig. Och så stämde det med den där bilen till honom där. Ja, det är klockrent. Ja.